Alfred, da har vi kommet ned til, skulle du si, sol og varme. Det har ikke det i dag, da, men vi har vært her i 3 dager nå. Hva har du sett på treningsleiren så langt som du tar med deg videre? Samma som tidigare. Alltså, det är ett lag som kommer till träningen och gör allt för att vi ska bli bättre. Och det är otroligt inspirerande att träna de här killarna som det ser ut just nu. Imorgon är det en annan typ av träning, det är kamp situation. Vad förväntar du av den kampen? Vi möter ju trots allt kanske den bästa motståndaren vi har mött i år. Nej, det är svårt för mig att bedöma i och med att vi är så tidigt i vår process som vi är och de är så långt i deras process i brand som de är med tränare och så vidare. Så det är svårt för mig att förutse hur kampbilden kommer att bli imorgon. Däremot så det jag förväntar det är att vi ser ett Rosenborg som kommer försöka och använda de principerna och strukturen som vi tränar på i vardagen och att vi förhoppningsvis kan visa upp oss från en bra sida när det gäller spelstilen. Sist efter Ålesund så sa du det var ett steg tillbaka. Vad ska till för att det blir en eller två steg fram? Att du kan se det imorgon? Ja. Ja, men alltså det som är viktigt är att rent prestationsmässigt så var Ålesund första halvveckan ett steg bakåt i prestationsnivå liksom. Däremot så är ju, som vi pratade om redan då, utvecklingen är ju sällan linjär. Och därför så är såna här steg som vi såg mot Ålesund, det är viktigt. Det är viktigt att vi får upplevelsen att vi har svårt att spela ut bakifrån och så vidare. Och det är fullt förståeligt när vi pressar killarna så mycket och ger så mycket ny information som vi gör just nu i träning och match och videomöten och allt vad det är. Så fullt naturligt och egentligen förutsägbart att det skulle bli så på ett eller annat tidspunkt. Och samtidigt så imorgon så vill vi ju helst se att okej, vi har lärt oss någonting av det. Vi är modiga, vi vill spela ut bakifrån, vi vill visa att vi vill ha bollen och så vidare och så vidare. Och samtidigt så är det klart att vi är fortfarande inte 100% där vi vill vara med allas förståelse och alla relationer på banan, så att vi kan inte förvänta att allting kommer sitta 100% imorgon, men vi hoppas på att vi kan visa upp nästa nivå imorgon. Och så har du fördelat spilletid ganska mycket i den första kampen. Vad kan du säga om fördelning av spilletid imorgon? Nej, men jag kommer fortsätta fördela spilletiden. Sen så som en naturlig del av preseason så vill vi stegra belastningen på spelarna och därmed så är det också några som är redo att spela mer än vad de gjorde mot Ålesund. Så vissa kommer spela lite mer och vissa kommer spela lite mindre, men vi kommer fortfarande ha många byten.